50 languages. 26. 26. 26. In nature. I naturen. I naturen. Do you see the tower there? Ser du tornet där borta? Ser du tornet där borta? Do you see the mountain there? Ser du berget där borta? Ser du berget där borta? Do you see the village there? Ser du byn där borta? Ser du byn där borta? Do you see the river there? Ser du floden där borta? Ser du floden där borta? Do you see the bridge there? Ser du bron där borta? Ser du bron där borta? Do you see the lake there? Ser du sjön där borta? Ser du sjön där borta? I like that bird. Jag tycker om den där fågeln. Jag tycker om den där fågeln. I like that tree. Jag tycker om det där trädet. Jag tycker om det där trädet. I like this stone. Jag tycker om den här stenen. Jag tycker om den här stenen. I like that park. Jag tycker om den där parken. Jag tycker om den där parken. I like that garden. Jag tycker om den där trädgården. Jag tycker om den där trädgården. I like this flower. Jag tycker om den här blomman. Jag tycker om den här blomman. I find that pretty. Jag tycker det där är fint. Jag tycker det där är fint. I find that interesting. Jag tycker det där är intressant. Jag tycker det där är intressant. I find that gorgeous. Jag tycker det där är fantastiskt vackert. Jag tycker det där är fantastiskt vackert. I find that ugly. Jag tycker det är fult. Jag tycker det är fult. I find that boring. Jag tycker det är långtråkigt. Jag tycker det är långtråkigt. I find that terrible. Jag tycker det är fruktansvärt. Jag tycker det är fruktansvärt.